Ja, men känner du så att du vill ge upp ibland? Ja, det är ju såna tankar som jag brottas med när smärtan kommer. Ja. Uff, ja. Den här förhandlingen som pågår inne i skallen med mig själv hela tiden. Det gör ont, det skriker av mjölksyra och kroppen säger stopp och sluta. Men man kan mycket, mycket mer än vad man tror. Det ska jag lägga i minnet. Ja, fan. Alla vill ju. Till och med världens bästa skidåkare. Det är nog ganska skönt att höra. Tänk på det, Sepp och alla andra.